Hej och välkomna till Svemos Enduro-magasin. Jag är på plats i Tibro för årets första Nobby Swedish Enduro Championship. Ni kommer få följa med mig här under helgen och få en blandning av race, resultat och intervjuer. Och först tänkte jag börja med att prata med track-inspektor Joakim Ljunggren. Ja, här står jag med Jocke Ljunggren som är kallad Kåsa-kungen och han är väl även kung av Enduro-SM. Du tog 10 titlar och 50 deltävlingar. Ja. Segrade 50 deltävlingar på raken. När du ja, det gick jättebra en stund där. Man var ju hemma och körde SM ihop med att jag körde VM. Och, nej, det var ett jäkla flyt där då. Ja. Typ 50 deltävlingsvinster i rad. Så det var ju ganska unikt. Ja. Nej, det gick bra. Det var flow då. Ja. Och nu jobbar du som course inspector här och ja. Vad innebär det då? Jag åker ut till alla SM-tävlingar. Ofta ett besök allt mellan 5 dagar innan till några veckor innan tävlingen. Kollar hur allt ser ut och liksom om något stort måste förändras. Och sen är jag här under racet och ser så att banan är säker, att det är bra nivå på banan, att det inte är för lätt att gena. Liksom. Ja, men, ha hand om banan från ett så här, tävlingsåkars perspektiv kan man säga. Ja. Så det gör jag. Och nu är vi här. Premiären i Tibro. Ja, precis. Första för året. Ja, och det är ganska liknande förra året. Bara det att de har tagit bort en sträcka, den som låg där vid CEC Motorcycles. Ja, inne i centrum där. Ja, precis. Ja. Så det är 3 pro, rätt så likt som för 2 år sedan. Första, man startar i depån här. Ungefär 15 minuter transport ut till Laggartomten som jag tror kommer bli det mest avgörande provet. Det ja, är det är riktig enduro där. Ja, typiskt svensk enduro. Ja. Sten och rötter och skogskörning. Något litet blöthål finns också, men det är mycket sten i botten så jag tror inte det kommer bli liksom något sån här kåsaktigt och bära och köra fast eller något utan. Nej, det kommer hålla. Ja. Så det är det första, typ kanske just runt 7 minuter där för de snabba. Ja. Och uppåt. Och sen är det lite transport därifrån tillbaks lite service igen, ungefär 15 minuter. Även där fin svensk endurokörning. Ja. Servar de här. Och sen är det en jättekort transport bara över vägen. Från depån här till Specialpro 2 som är deras träningsspår, Tibro Enduros träningsspår, ja, ihop med Håland som crossgymnasiet kör mycket med. Ja. Så det är ju sandigt och snabbt och slätat och fint, så det är ett riktigt fullgaspro där. Ja, ja, betongstationen kallas det, det ligger där bakom. Ja, precis. Ja, precis. Så det är ju väldigt omväxlande mot det första, riktigt så här bara fullgas och sand. Och, ja. Det är det längsta provet, tippa på att de snabba ligger runt 10 minuter där. Ja. Ja, det var en mil ungefär va? Ja, kanske det kan stämma. Ja. Ja. Sen är det där, sen är det lite lång transport då, runt hela Tibro kan man säga. Blandat så här, lite gärden, skog, en del väg, asfalt och grus och sådär. Så kommer de tillbaks bakkanten av motorstadion här. Ut på vägen lite så kommer de in till motorstadion där vi står nu. Och så är det då, sista crossbro då, ungefär 4 minuter långt. Lite på stora crossbanan, lite på lilla crossbanan, lite i skogen utanför och så lite på de här publikvallarna runt omkring. Så lite internationell style. På ja. Ja, och det var inga jättehopp direkt utan det var lite lättare crossåkning. Ja, de har bara med typ 2-3 hopp från stora crossbanan. Så ja, ja. Det är inga mastodonthopp så, utan det är nej, snabbt och fint prov. Ja. Ja, vi får hålla tummarna på att det blir lite bättre väder också. Det snöade ju i morse och ja, kallt. Då var det strålande solsken. Det växlar fort. Ja, det gör det. Nej, men jag tror det blir bra. Det är ändå ganska torrt i marken och så det gör inget att det duggar lite eller något sånt där. Men det är ju trevligare om det är fint. Ja, absolut. Så, nej, men det blir spännande. Se vilka som har gjort läxan under vintern så där från förra året. Ja, precis. Det blir nog bra fighters, jag tror. Har du någon du tror liksom kommer ta det här eller blir det Elofsson igen eller kan Grälsson utmana? Ja, jag tror Grälsson är het. Det var ju bara några poäng som skilde där förra året från att ta totalen för han. Så ja. Han har tränat mycket i Spanien och är bättre liksom slag än man var förra året där. För då hade han skada inom öppningen på racerna. Ja. Det tråkiga är Micke, så vet jag inte om han skulle kört hela SM, men han skadas ju i Portugal där. Han var ju jäkligt snabb under VM:erna. Ja. Så det är synd, han ser vi inte här. Men, nej, så det är väl Albin, Grälsson, Niklas Persson är snabb, han spöar ju Albin i Kåsan. Just det. Så det är ett gäng där som
kommer dra bra. Ja, det är kul. Då blir det lite, lite mer spännande. Ja, när det absolut. Är några stycken uppe i toppen där och drar. Mm. Nej, så vi får se. Ja. Hoppas på bra racing. Precis. Mm. Ja, och Jocke kommer ni få se i början av varje avsnitt här och snacka lite om proven och sådär och inför helgen. Ja, och du är ute och filmar under tävlingen och det blir några fina sammandrag. Precis. Så det blir kul. Jajamän. Det är bra för sporten. Precis. Ja. Ja, där såg ni hur de hade ledat upp sig för att besikta sina motorcyklar. Först börjar man med ett ljudprov och här ser vi Linnea Åkesson som rullar fram sin hoj. Man varvar max en liten stund för att se att hojen inte låter för mycket. Efter det gör man en funktionskontroll där man kontrollerar att bromsarna fungerar, hjullager är hela, motornummer, ramnummer, kollar regplåten också. Sen målar man även dit en liten, i det här fallet rosa prick på vissa utvalda delar som man inte får byta. Till exempel fälgarna och motorn. Man måste använda samma uppsättning. Så vill man byta däck, då är det byta däck på den befintliga fälgen. Man kan alltså inte byta hela hjulet. Vilken vacker färg! Här har vi fjolårsvinnaren i VRM 2, Kippe Torell. Ja, tjena! Hej! Hur står det till? Jo, det är fint. Skönt att komma ner. Ja. Neråt i landet till regn och 3 plusgrader. Ja, exakt. Ja, igår sken faktiskt solen, men nu är det inte så jättespännande väder. Nej, jag hörde också det att det var jättefint väder igår på dagen. Ja. Men än så länge håller det undan. Ja. Hur känns det inför den här säsongen? Är du taggad? Ja, det ska bli kul att det drar igång, att det börjar. Ja. Sen så är det ju alltid... Man undrar liksom, hur mycket har de andra tränat eller har de börjat åka fortare eller sådana saker. Då. Men vi får väl se. Det är bara att göra vad man kan och så får vi se hur långt det räcker. Vem är största hotet i din klass då, tror du? Jag vet faktiskt inte riktigt. Anders Karlsson. Ja. Kanske. Han åkte inte alla deltävlingar förra året. Jag tror att nog att han kan nog bli största hotet. Ja. Men sen så vill jag ju spöa dem i VRM1. Eftersom de är yngre. Och... Självklart. Så att det är väl gärna målet att slå dem. Ja. För den som inte är insatt, vad är skillnaden på VRM 1 och 2? VRM 1 är ju från det året du fyller 40 till 49. Ja. Sen så byter du till VRM 2, året du fyller 50 då, och sen är det uppåt då. Ja, så upp till 65. Så det är uppdelat, ja, precis, uppdelat i de två VRM, veteran-RM-klasserna då. Ja. Men du har vunnit VRM 1 också något år, va? Ja, två år. 2016 och 2017. Ja. Har jag gjort, så att det... Så du är en riktig veteran inom VRM. Ja, exakt. Ja. Det är där jag har de bästa resultaten. Ja. Yes, nej men lycka till under helgen då. Kör hårt. Det ska jag, tack. Martin Larsson, the YouTuber Martin Larsson, till Korsens motor från Bollnäs. Vi har Pontus Hellberg som för jävla teamspeed står.
2023 års mästare i damklassen, Linnea Åkesson. Ja. Hur är läget? Det är bra, tycker jag. Känner du dig taggad inför säsongen? Ja, det ska bli kul. Det drar igång nu. Ja. Ja, det har varit en lång vinter, men nu, ja, nu börjar det bli lite vårkänslor här i alla fall. Ja. Har du varit ute och gått proven någonting? Jag har gått alla en gång. Ja. Så det ser fint ut, tycker jag. Ja, har du kört här förut? Ja, det har jag gjort. Du känner igen dig? Ja, de flesta ställena. Ja. Blir det en titel till i år, eller? Ska försöka. Ja. Men ja, man kan inte leva på gamla meriter, så det är bara... Exakt, så är det. Försöka köra sitt bästa hela tiden. Ja, börja om på nytt igen. Ja, exakt. Hur många vinster blev det förra året? Jo, två eller tre kanske. Ja. Jag vet inte riktigt. Och sen ett gäng pallplatser utöver det. Så. Ja. Det räckte till en första plats totalt. Ja. Härligt. Ja. Nej, men stort lycka till i helgen. Mm, tack så mycket. Lukas Prins som slutade trea i SM2-klassen förra året. Stämmer bra. Kan du berätta lite om hur det gick till? Det var ju en lite rolig historia. Ja, alltså jag gjorde väl en bra säsong egentligen. Var med varje deltävling och tog bra poäng. Jag tror jag var 4-2 deltävlingar och sen var jag där runt 5-6-7 hela tiden. Så... Men inga pallplatser? Inga pallplatser. Nej. Jag snubblar lite grann på det faktiskt där, ja, de där två vändorna. Men det resulterade ändå i att du var liksom du körde bra hela året, ja, så att du fick en pallplats till slut ändå. Jajamän. I totalen i, ja, i din klass. Nej, jättenöjd. Det är ju fan såna där saker man har ju drömt om liksom. Ja. Så det, det kan jag leva på ett tag. Ja, jag absolut förstår det. Ja. Trea i SM2-klassen, det är stort. Ja, jag är jättenöjd. Men då har du lite att leva upp till i år. Ja, det är så. Klassen är tuffare i år. Ja. Ingenting kommer bli enklare. Vissa byter klass. Så jag tror vi är 10 stycken som kan vara med där liksom. Ja. Så vi ska försöka göra så gott vi kan i alla fall och vara med. Ja. Det tycker jag. Har haft en hyfsad vinter ändå med försäsongsträning och sånt där. Och lite omställning med nya 24 och chassit också såklart. Men ändå till det positiva nu tycker jag. Ja. Och SM2, vad kör man för motorcyklar där då? Jag kör på en 354-takt. Du får ju köra 454-takt och 252-takt också. Okej, okay, ja. Mm. Yes. Det får du göra. Ja. Så det är en tuff klass. Ja. Men fortsätt köra lika jämnt som förra året så kanske vi ser dig på pallen igen. Ja, vi får se. Lycka till! Tack, tack. Här har vi förra årets SM3-vinnare, Joakim Grälsson. Yes. Precis. Vi är ute på SP2 vid betongstationen. Ja. Hur tycker du det ser ut? Jävligt slätt, fint. Kommer gå jävligt fort här. Ja. Men det blir nog jävligt skojprov tror jag. Ja, du hade redan gått hela en gång. Nu ska du ut en gång till. Andra gången nu. Ja. Så man har full koll på vart det svänger. Och, ja. Det känns skönt när det ändå går så jävla fort. Och då vill man ha koll så man inte bromsar på sig och sådär onödan. Ja. Ja, och du... vad ska jag säga nu? Jo, just det. Du kör på en ny 24 nu som du sa tidigare att du känner dig väldigt bekväm på. Ja, jo. Men det tog lite tid att hitta rätt. Men nu känns det som att pusselbitarna är på plats med nya cykeln och känner mig faktiskt jävligt nöjd med den. Ja. Och förra året så hade du ju chans på att ta
hela Swedish Enduro Championship. Ja, precis. Kuppen. Jo, det var på håret. Det var ja. På håret. Ja. Ja, du ledde fram till femte deltävlingen typ. Till sista redan. Till sista. Till sista. Ja. Ledde med 10 poäng. Så det var väl vinnaren som tog hem det mellan mig och Albin. Ja, just det. Så du är lite revanschsugen i år då, misstänker jag. Om inte annat, ja. Ja. Ja, det är väl det som är det stora att ta hela ja, skiten. Ja, precis. Jo, det är det man vill åt. Ja. Och det är väl dags nu tycker jag. Ja. Ja, men lycka till. Tackar. Mm-hmm.
Totalsegraren för dagen, Joakim Grälsson. Stort grattis. Tack, tack. Hur känns det? Ruggigt skönt. Alltså. Ja. Fy fasen. Rullat på hela dagen? Ja, hela dagen. En liten vurpa nu på sista provet, men annars ganska felfritt. Ja, ja, du tog ledningen ganska tidigt. Eller, ja, första provet direkt. Ja. Och sen utökade lite eftersom. Ja, du ledde med nästan en minut tror jag när du gick i mål. Det var så pass. Ja, jag tror det. Nej, men det visar bara att jag är stark och i form. Liksom. Ja. Det känns jätteskönt. Precis. Stort grattis, så ses vi igen i Karlskoga då. Ja, tackar. Härligt. Med det stänger vi ner årets första deltävling i Tibro och ser fram emot nästa deltävling i Karlskoga på söndag den 9 juni. Tack för att ni har tittat. Vi ses.